Hjärtligt välkommen till programformatet Hotspot, samtalsprogrammet där vi talar om angelägna och aktuella saker under en timme med en intressant gäst. Jag som leder samtalet idag heter Per Evert och är direktor i Tankesmedjan, Institutet och ledarskribent i tidningen Världen idag. Och idag har vi en celeber gäst i form av en journalist som heter Bengt G Nilsson och vi kommer att tala om hans bok som heter Israel och hennes fiender. Vi ska tala om Israel, om Sverige, om utrikespolitik om politik och religion och så många saker som är angelägna för hela världen. Så välkommen till det här programmet. Och välkommen till dig, Bengt. Ja, tack ska du ha. Tack ska du ha. Det kanske är flera tittare som känner igen dig och sett dig på tv genom åren. och så vidare. Du har en lång journalistisk bana bakom dig. Det är mycket möjligt. Jag jobbade på SVT under flera år och sen har jag sysslat med dokumentärfilmsproduktion för SVT också har gjort filmer lite här och var. Det, så det mm. kan tänkas. Det är möjligt att det är hårfärgen som du har bytt. Med ja. Något sådant. <laughs> ja, den är den, väl, är samma person. den största förändringen kanske. Ja. Ja. Mm. Vi ska prata om Israel och vi ska prata om Mellanöstern och det som är speciellt med dig och som gör dig intressant och den här boken så intressant är ju att du har ändrat uppfattning i frågan. Mm. Kan du berätta lite grann om hur du kom in på det här ämnet? Vad som är din bakgrund och i vilken mån du har bott i Israel och så vidare. Ja, jag har en lång bakgrund. En lång relation med Israel och den började 1972. Då reste jag till Israel, 21 år gammal, på vinst och förlust. Jag visste inte, jag var på väg österut som så många andra på den tiden. Jag var på väg bort mot Indien mm. men tänkte att jag skulle tillbringa kanske ett par månader i Israel. Och vad gör man i Israel då? Gör ja, man jobbar på kibbutz. Ja. På den tiden jobbade man på kibbutz, kollektivjordbruk. Så jag fick kontakt med en sån och flyttade in där och den låg i Negevöknen, som är en halvöken i södra delen av Israel. Och där jobbade jag tillsammans med israeler och med utländska ungdomar, sådana som jag själv, så kallade volontärer. Mm. Och jag trivdes så otroligt bra där så jag såg ingen anledning att skynda väg därifrån. Jag blev kvar där i nio månader. Och till slut, motvilligt kan jag säga, så lämnade jag landet och reste vidare och österut. Men det är en annan mm. historia. Men där var jag då i nio månader och lärde känna mm. det israeliska samhället skapligt väl. Och framförallt lärde jag känna kibbutzsystemet mm. väldigt väl. Som ju är en del i det här socialistiska drömprojektet, att man vill bygga en, en ny värld tillsammans ja, på något sätt. Ja, ja. sannerligen. Det här var ju en väldigt viktig del av hela det sionistiska projektet från 40-talet och framåt, och redan före 40-talet förresten, när judar från Europa framförallt började flytta in i Palestina och etablera sig där, så hade man ju kibbutzsystemet, alltså alltså jordbruk, som en idé om hur man då skulle skapa den nya juden. Och det här blev ju extra viktigt och påtagligt efter andra världskriget när judarna som folkgrupp var så otroligt hårt förtryckta och nedpressade och tillintetgjorda, kan man väl säga. Och sionisterna som var med då om att skapa staten Israel såg ett starkt behov av att bygga upp en ny judisk identitet. Och där blev kibbutzerna väldigt, väldigt viktiga därför att kvotsarna sysslade med jordbruk, boskapsskötsel, mjölkproduktion och så vidare, vilket var sånt som judar egentligen och tradition aldrig hade ägnat sig åt tidigare, särskilt inte i Östeuropa, där judarna var kända för en helt annan typ av verksamhet. Men här skulle man då ägna sig åt jordbruk och man skulle utveckla en helt ny typ av, av jude, helt enkelt. Eh, och de bärande idealen blev där att den, den idealiska kibbutz skulle vara bonde, intellektuell och soldat. Mm. Bonde, intellektuell och soldat, det skulle man vara. Eh, och det blev de också. Och jag vill påstå att eh, efter att ha bott på en kibbutz i nio månader och sedan jämfört med hur folk eh, fram, framstår i övriga delar i Israel, va, så kan jag säga att kibbutz är en väldigt särskild speciell form av människa va? i sitt tänkande, till och med i sin fysiska framtoning. Så här, va? Man hyllade det här kroppsidealet. Man skulle då vara muskulös, reslig och jobba hårt med händerna och med kroppen och bli stor och stark och dessutom läsa mycket läsa de gamla klassikerna, de judiska klassikerna, filosofi, religion, inte, inte religion så mycket, därför att det här var ju i grund och botten icke-religiösa inrättningar. – Det här är ju intressant. Nu, nu för tiden i debatten så uppfattar man ju att är man vänsterinriktad, då ska man vara kritisk mot Israel. Mm. Men på den här tiden, då var ju Israel en del i ett projekt som de flesta på oh. vänstersidan tyckte om och uppskattade. Oj, oj, oj. Men sen händer det någonting under den här perioden och, och du börjar din historiska redogörelse, inte 1948 utan 1967, mm då händer det någonting i den här situationen som gör att stora delar av världen ändrar inställning till Israel. Hur, hur uppfattar du den förändringen? Ja, om vi backar lite grann där så är det ju så att Sverige och Israel etablerade ju väldigt nära bra relationer. Ben Gurion var premiärminister i Israel, Tage Erlander var statsminister i Sverige. De hittade varandra Absolut. därför att de var ju sociala ingenjörer båda två. De ville ju bygga upp ett nytt samhälle. Erlander skulle bygga det svenska folkhemmet. Ben-Gurion skulle bygga upp det nya Israel med mm. det som jag nämnde här, alltså ny, en ny typ av jude helt enkelt. Eh, problemet här var ju att de omkringliggande arabländerna vägrade ju att acceptera Israel och eh, planerade för en attack som kom 1967. Redan tidigare hade det varit krig, 1948, befrielsekriget, när Israel skulle etablera som stat. Mm. Men 1967 så kom då den stora attacken från omkring de omkringliggande arabländerna. Eh, och den attacken misslyckades ju fullständigt mm. för arabländerna. Ja, och Israel lyckades föregripa den och Israel lyckades för, för, för träffligt föregrep, på den militära ja, fronten. Föregrep den och på bara sex dagar kan man säga så slog Israels mm. krigsmakt ut alla de här anfallarna mm. och erövrade då ett landområde som ända sedan 1948 hade kontrollerats av Jordanien. Och det landområdet låg väster om Jordanfloden då kommer att kallas för Västbanken. Mm. Plus eh, Gazaremsan som ligger utmed Medelhavet och Golanhöjderna som är ett bergsområde i norra Israel. Mm. Eh, och därmed så, det här kan man nästan kalla för en pyroseger på något sätt för Is Israels del. Alltså. Därför att eh, Israel kom då att kontrollera de här tre områdena som jag nämnde mm. eh, och blev per definition per definition en En, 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 en eh, ockupationsmakt. Ja, en ockupationsmakt helt ja. enkelt. Alltså en eh, och det, det här förändrade ju förutsättningarna för stöd till Israel från omvärlden. Tidigare hade ju om, omvärlden betraktat Israel som den lilla kämpande, hjältemodiga nationen med en stark utvecklingspotential och som dessutom befolkades av vita människor som vi kunde identifiera oss med och känna igen oss i. Hela ledargarnityret i Israel under väldigt, väldigt lång tid kom ju från Östeuropa, mm. från nuvarande Belarus och Polen, Belarus i synnerhet. Mm. Och det här gjorde ju att det fanns starka band mellan Europa och Israel. Mm. Och även under sexdagarskriget var det ju självklart även för svenska socialdemokrater att stå med Israel, för man såg att här oh ja. är ett litet land som är omgärdat av ja. stora länder som vill förinta den lilla staten. Absolut. Sen och förändras även, förutsättningarna. Även Olof Palme uttryckte ja, stark precis. sympati för det lilla tapper, tappert Absolut. kämpande Israel. Ja. Men när sen eh, den här ockupationen blev mer eller mindre ja, blev permanentad, då växte ju också samtidigt kritiken från den här arabvärlden framför allt, med arabvärlden i form av Arabförbundet med alla dess medlemmar och de närmaste, de närmaste arabländerna som Libanon, Jordanien, Egypten som uttryckte stark kritik mot Israels ockupation av de här områdena. Och det, Och det här är det etablerades då, ja. då som en slags politisk sanning som de flesta hakade på, att, att Israel måste fördömas för sin ockupationspolitik. Och när vi säger, talar om de, de länder som i folkrättslig mening är ockuperade idag, då menar inte arabländerna eller palestinska saken samma sak när de säger ockupation, för då menar de ju någonting större. Ja. Att, att, det, att det inte ska få finnas något land i Israel överhuvudtaget, för nej. allt är ockuperad mark i ja, ja. deras ögon. – det där, det där är ju ett intress ett, en intressant detalj. – Det är en viktig distinktion. – Ja, sannerligen. Därför att under alla år från det att staten i Israel skapades 1948 och framåt så har man ju diskuterat hur ska Israel kunna komma överens med sina grannar, var ska gränserna dras och vem, vilket landområde ska styras av vem och så vidare. Eh, och eh, arabvärlden har hela tiden då talat om att vi, vi vill ha en rättvis fred. Mm. Och det där begreppet, rättvis fred, det låter ju jättesympatiskt. Ja, det låter jättebra, och, men det kan ju tolkas på olika sätt. Mm. Judarna i Israel och ju, det judiska Israel har ju, och omvärlden för den delen har ju alltid uppfattat det som att här har vi att göra med en situation där vi måste kompromissa. Här ska det ges och tas. Mm. Och här kan man diskutera var gränsen ska gå och så vidare. Vi ska ha en rättvis fred som folk känner sig nöjda med. Det ska, mm. och så vidare. Men från arabsidan så tolkar man ju det här med rättvis fred som något helt annat. En rättvis fred är att Israel försvinner. Precis. Ja. Mm. Och det tog rätt lång tid innan det här sjönk in ordentligt hos, hos debattörer i västvärlden mm. och har väl ännu inte sjunkit in utan det finns ju fortfarande hur många människor som helst som pratar om det här illusoriska tvåstadslösningen och så vidare, som jag anser bara är en skimär. Det finns ingen tvåstadslösning att utgå ifrån och ta fasta på. Det, det kommer inte att hända helt enkelt. – Israel sa jag till det förslag som var på en tvåstadslösning 1947 ja. i FNs delningsplan. Arabstaterna det, det svarade oh ja, ja, alltså, nej. För, – Före för, för den officiella delningen då, så fanns ju en mängd förslag på bordet hur gränserna skulle dras. Och de var ju, många, de flesta av de förslagen var ju i praktiken ogenomförbara, för de, de handlade inte om ett sammanhållet Israel, utan det var enklaver här och enklaver där som skulle kallas för staten Israel och däremellan skulle ligga arabisk mark. Det skulle ju aldrig fungera. Men det blev naturligtvis ett problem för Israel när, när landet förvandlades till en ockupationsmakt. – Ja, och då, då funderar jag på, när du började verka som journalist i det området, mm. då upplevde du en ideologisk styrning av eh, journalistiken, att de flesta journalister var påverkade av en viss ideologisk inställning. Kan du berätta om vad, som, vad, det, vad det var för atmosfär som präglade? Ja... Alltså, det, det här var ju en fråga som blev en, en hjärtefråga för den svenska vänstern och inte bara för den svenska vänstern utan för västvärldens vänster överhuvudtaget. Att stå upp för palestiniernas rätt till återvändande. Vi ska ju komma ihåg att väldigt många människor lämnade ju sitt Palestina 1948 och ännu fler lämnade eh, 1967 när Västbanken ärövrades av Israel. Så totalt sett så rörde det sig över en, om, över en miljon människor som lämnade sina hem. Motsvarande sätt ska vi säga, som judar lämnade de arabiska länderna. Och Just precis, men det har nästan glömts bort. Ja, men det är viktigt för perspektivet. Det är det Och de blev ju boende i flyktingläger. Och eh, väldigt många, de allra flesta kan man väl säga, de blev boende i flyktingläger i Libanon mm. och väldigt många i flyktingläger i Jordanien. Och de som blev boende i flyktingläger i Libanon har ju haft en fruktansvärd tillvaro sedan dess, därför att de har ju aldrig tillerkänts eh, libanesiska civila rättigheter. De har inte kunnat bli libanesiska medborgare. De har inte fått möjlighet till högre utbildning och väldigt begränsade möjligheter att äga egendom, bedriva affärsverksamhet och så vidare. De har hållits kvar i en väldigt förnedrande roll av flyktingar och ingenting annat än flyktingar. Och då kan man undra varför har det varit så här? Jo, därför att det är ett förhandlingskort från arabvärldens sida att de ska vara, de ska vara kvar i sin flyktingstatus och den ska inte få förbättras och förändras. Hade vi från början sett en annan attityd från arabvärlden där flyktingarna från Palestina hade integrerats i arabländer som de flydde till, så hade vi idag inte haft det här problemet överhuvudtaget. Att människor flyr från ett land till ett annat under pågående krig och så vidare, det är ett globalt fenomen som vi ser överallt. Mm. Men jag tänk bara på hur, hur det gick till när, när Pakistan och Indien bildades 1948 då var det ju miljoner människor som flydde från, antingen från Indien till Pakistan eller från Pakistan till Indien beroende på om de var hinduer ja. eller muslimer. Ja. Eller ännu närmare vår egen horisont när hela Polen flyttades i slutet på andra världskriget ja. och de fick vackert acceptera det. Det var inte med munterhet, men de var tvungna. Där ja, jag vill inte förringa de enskilda palestiniernas lidande i, när de tvingas lämna hus och hem Sannerligen inte, men om vi ska titta på det lite mer storpolitiskt så måste man ju ändå säga att arabvärldens vägran att ge palestinska flyktingar medborgerliga rättigheter har varit den enskilt största stötestenen för att få fram en fredsuppgörelse i regionen. Den saken är klar. Och sen när ni reser då som journalister i det här landet, är det den känslan ni får till er, att här är en utsatt folkgrupp som förtrycks och någon måste vara förtryckare och då måste vi granska den. När man reser i vilket land? När, när ni reser i Israel och i palestinska Israel. områden. Vad är det som har påverkat den, den atmosfär som du upplever har varit bland journalister? Palestinierna jag, alltså det, det är så intressant det här, hur när Israel skapades 48 och åren som följde därpå, så var det ju Israel och judarna som var underdogs, ja, att säga, och, och fick omvärldens sympati just för att de var underdogs. Sen kom kriget 67, Israel blev en ockupationsmakt och då var det plötsligt Palestina som blev en underdog istället. Och eftersom de palestinska flyktingarna kommer att utgöra en egen kategori bland araber som inte fick medborgerliga ja. rättigheter och så vidare, så, så blev deras position som underdog ännu tydligare. Eh, och Man kan ju fortfarande idag se svenska reportrar som åker till Libanon på, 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 och, och gör eh, tv-reportage för Aktuellt och Rapport och berättar om den förfärliga situationen som råder för libanesiska flyktingar, men utan att göra några vidare analyser av detta, utan att dra några slutsatser av detta. Utan, eller utan att fortsätta, fortsätta klandra Israel mm. bara för den uppkomna situationen. För den uppkomna situationen hade be, aldrig behövt uppkomma om Libanon hade agerat annorlunda från början. Och då frågar man sig, så här, varför har inte Libanon då kunnat erbjuda palestinska flyktingar medborgarskap mm. och allmänna civila rättigheter? Ja, det har ju att göra med hur Libanon ser ut som stat. Att Libanon är ju en stat som är alltså en sekteristisk stat som där då druser och Shia-muslimer och sunnimuslimer och kristna slåss om makten, och det har de ju gjort i, i eviga tider. Mm. Och skulle då Libanon som land eh, ge medborgerliga rättigheter och medborgarskap till palestinska flyktingar som i huvudsak är sunnimuslimer, då skulle hela den här balansen inom landet förändras till sunnimuslimernas fördel. Mm. Och det skulle aldrig Shia-muslimer... <laughs> och druser och kristna går med på. Så där har vi alltså politiska låsningar som är nästan omöjliga ja. att hantera. Men sen med tiden, och jag förstår i din bok att det är inte bara upplevelser i Israel som får dig att omvärdera saker, utan också dina resor i andra länder när du ser hur svenska biståndspengar används och hur diktaturer fungerar. Det är någonting som får dig att börja ändra uppfattning. Kan du berätta lite om det? Jag, jag, jag har påverkats både hit och dit av händelser i regionen under min, den tid som jag har journalistiskt bevakat regionen. En, en viktig händelse för mig, det var ju när Israel invaderade Libanon 1982. Det var en, ett krigsäventyr som konstruerades av dåvarande försvarsministern Ariel Sharon och presidenten Menachem Begin. Och Sharon var övertygad om att han skulle kunna krossa PLO, alltså den palestinska befrielserörelsen, som hade sitt säte i Libanon, i Beirut. Han skulle kunna krossa den rörelsen en gång för alla genom att invadera Libanon och eh, ta i tur med, med PLO-representanter landet igenom och till slut driva ut dem från Beirut. Till viss del lyckades det, men till ett väldigt högt pris. Därför att där fick ju Sharon och Begin känna på Levantinsk politik i, i sin allra värsta form. Mm. När flera då sekteristiska grupper i Libanon bestämde sig för att antingen motarbeta Israel eller också samarbeta med Israel. Och de som valde att samarbeta med Israel var ju de kristna, så kallade falangisterna, det var så de kallades för, de kristna i Libanon, som såg en möjlighet att stärka sin egen position genom att liera sig med den invaderande israeliska krigsmakten för att kunna ta itu med sina meningsmotståndare som bodde huvudsakligen i stora flyktingläger i södra Beirut. Mm flyktingläger vid namn Sabra och Shatilla. Mm. Och det, känner vi ju ja, det är namn som är välbekanta för, för oss som är li, något lite äldre, men inte för dagens ungdomar skulle jag tro. Sabra och Shatilla hette de här två stora bostadsområdena som beboddes till väldigt stor del av palestinska flyktingar som var ju lojala mot PLO. Jag besökte Sabra mm. 1982 direkt efter att Israel hade gett sig iväg därifrån. Och jag kunde ju se hur, hur starkt militariserat det här bostadsområdet var med luftvärnskanoner och så vidare utplacerade överallt. Och det fanns ju hur mycket handeldvapen som helst överallt. Eh, men de kristna falangisterna tog tillfället i akt att eh, ge sig på sina meningsmotståndare i Sabra Shatilla och, och utförde en massaker som har gått till historien där de mördade tusentals oskyldiga människor i de här bosasområdena. Och Israel fick ju skulden för det här. Ja, Om man menar att Sharon visst kanske inte hade varit med och var ansvarig personligen, men han fick ändå bära ansvaret för, för det här. Det här tog ju Begin så hårt, premiärminister Begin. Han, han, han bröt ju ihop av det här, stängde in sig i sitt hem och vägrade att kommunicera med omvärlden och dog så småningom några år senare som en väldigt bitter och olycklig mm. människa. Han, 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 han ångrade ju bittert mm att han hade gått med på Charons krigsplaner, dels därför att han då ställde sig, ställdes skyldig till den här massaken i Sabra-Shatila, mm. men också därför att eh, grundproblemet var ju inte löst. PLO var ju fortfarande kvar. I, i Libanon. Och, och därmed har det förhandlingskortet lyckats. Så att ja. Flyktingarna är fortfarande kvar i sin flyktingstatus Absolut. och i sin utsatta status och ja. blir därmed det här trumfkortet. Triumfko ja. Men man förstår att man känslomässigt påverkas och känner, vad är det här? Ja, precis. Det, alltså, journalistik handlar väldigt mycket om att frammana känslor mm. hos mottagaren. Mm. I synnerhet om det är television man sysslar med mm. så handlar det nästan enbart om att locka fram känslor hos tv-tittaren, tycka synd om, känna sympati för. Mm. Och det är klart att när man presenterar en, en, en palestinsk familj som lever som flyktingar i Libanon, man kan inte annat än tycka synd om dem. Mm. Och då måste man försöka identifiera vem, vem är skyldig till det här? Ja, det är klart, det är Israel säger man då. Det är Israel som har drivit bort dem och, och Israel framstår då som den stora skurken. Men sen händer det någonting och du börjar omvärdera saker. Ja, alltså det som hände var ju att eh, jag började tänka igenom på, slutet på 80-talet. Om vi tittar på Uh, intifadan, det stora palestinska upproret. Uh, det bevakade jag hyfsat väl. Jag var i området flera gånger för att skriva om, om intifadan. Träffade upprorsmakare på låg nivå och hög nivå. Uh, och uh, uh, fick ju klart för mig att uh, det var inte en folklig upprorsrörelse så som det beskrevs, utan det var, det var en upprorsrörelse som från början var folklig, men som PLO försökte ta kommandot över och börja styra mer och mer. Och PLO-ledningen befann, PLO befann sig då i exil i Tunisien mm. och, och hade svårigheter att kommunicera direkt med de lokala individer som styrde det palestinska upproret, intifadan, på plats i de ockuperade områdena, Västbanken. Mm. Men jag förstod efter en tid att det här som kallades för ett folkligt uppror var inte alls så mycket ett folkligt uppror utan ingick då i hela arabvärldens försök att destabilisera Israel. Och framför så var det ju så att de förhandlingsmöjligheter som hade lagts fram från Israels sida för att förhandla fram en fred Palestina hade bara avvisats kategoriskt. Mm. Och det var då jag började förstå att Palestina de vill egentligen inte ha någon, någon fred. Inte eller palestin... en tvåstatslösning och så vidare. Eh, nej, de vill inte ha en fred eller en tvåstatslösning, i alla fall inte den palestinska ledningen. Sen är det en annan sak med, med vanliga palestinska civila, för de är ju precis som människor är överallt. De vill ha ett lugnt, normalt, civiliserat liv. Mat på bordet, kunna skicka barnen till skolan, och få sjukvård när det behövs, va? det är vad människor eftersträvar. Mm. Så det fanns en stor diskrepans mellan, mellan folkdjupet och den politiska ledningen. – Då är ju frågan, säga. tog man i någon utsträckning upp det här, det ansvaret som Ja, Nu finns ju palestinska självstyret som har stort politiskt, mm. moraliskt ansvar och då hade de inte lika mycket, men tog man någonsin upp det ansvar som, som de palestinska ledarna har och den korruption som förekom? Nej, det, alltså, tyvärr är det så att den palestinska ledningen, den, den spårade djur väldigt tidigt därför att Yasser Arafat, ledaren för PLO, han personligen utvecklade en sån diktatorisk eh, metod för att styra sin rörelse. Så det fanns inget utrymme för dissidenter och avvikare. De som var dissidenter och avvikare, de skildes från, från Arafats och egen organisation FATTA mm. och bildade då egna grupperingar som till stor del kom att konkurrera med FATTA men fortfarande inom ramen för det som kallades för PLO, mm. vilket gjorde det hela lite svårbedömt från omvärldens sida. Det här visade sig exempelvis i, i uh, münchen 1972. Äh, vilket år var det? 1972, under Innan olympiska 72. spelen. Ja, Olympiska, Olympiska spelen i München, när ett antal, stort antal israeliska idrottsmän mördades av palestinska terrorister. Det där skylldes ju på en falang inom, inom PLO. Ingen höll Yasser Arafat direkt personligt ansvarig för det. Men det har ju visat sig senare att Yasser Arafat var personligt ansvarig för det som hände. Det var han som gav sitt godkännande till den attacken, även om det inte var han som hade hittat på mm. projektet, så var det han som gav sig godkännande. Utan detta godkännande så hade münchen saker mm. inte kunnat inträffa. – Det kom en eh, dokumentär alldeles nyss där de intervjuar några av terroristerna som ju ja. släpptes ut sen. Ja. Och de hänvisar ju till Abu Ammar, som ja. de kallar ja. Arafat på arabiska. Ja, Under den här perioden så får du ju faktiskt möjlighet att själv åka till Tunisien och intervjua Yassir att ja. Det måste vi ju nästan få höra någonting om, berätta om en sån upplevelse. Ja, det här, var, det här var väl 84 eller 85. Då hade ju PLO etablerat ett kontor i Stockholm mm. som inte var en ambassad, för vi hade inte den nivån på diplomatisk kontakt, men det var så nära en ambassad man kunde komma. Jag hade bra kontakt med PLO-kontoret. Jag kommunicerade med dem i olika ärenden då och då. Och så fick jag en förfrågan en dag ifall jag skulle vara intresserad av att åka till Tunis och intervjua Yassir Arafat. Det är svårt att säga nej till som journalist. Ja, nej, det var ju inte snack om att säga nej, till det, utan självklart skulle jag göra det. Mm. Och då så kontaktade jag en fotograf som jag kände. Och hon ville följa med, så vi reste tillsammans. Vi köpte en charterresa till en enveckas charterresa mm. till Tunis igen och eh, åkte dit det datum som jag hade fått veta att vi skulle komma dit. Vi kom till Tunis, vi installerade oss på ett hotell eh, och eh, mitt i natten knackade det på min hotelldörr och där ute stod två stycken killar i svarta skinnjackor och sa att nu är det dags. Nu är det dags. för med här! Så jag gick över till fotografens rum och knackade på och ruskade liv i henne och sen så åkte vi iväg. Sen körde de runt er som ni inte vet riktigt. Ja, ja de, de körde runt förstås. i Tunis med, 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 med sådana här mörka rutor på bilen för att vi inte skulle kunna se ut ordentligt och inte veta vart vi skulle och sen så småningom så landade vi då i det som var hans tillfälliga högkvarter. Mm. För att att han sov ju på olika platser varje natt. Han sov aldrig på samma plats två nätter i följd och tur var väl det. För bara strax tidigare, några veckor tidigare, så hade israelerna bombat ett av hans tillfälliga högkvarter i Tunis och ett antal människor hade dött. Men inte Arafat själv, han hade klarat sig för han, det sades att han var ute och joggade just då. Om han joggade vet jag inte, men han var i alla fall inte i byggnaden just då det hände, så han överlevde. Han var ju en överlevnadsmästare. Han var ju en fantastisk mm. människa när det gäller att överleva attentat. Ja. – Men du, du, du ger inte intryck av att när du väl får träffa honom, att du upplever honom som en så stor karismatisk ledare? Jag tror du använder ordet matthandlare <laughs> eller något sådant? – Ja, Arafat, det var roligt och trevligt och fantastiskt på många sätt att träffa honom, denna person som var så välkänd, en mm. världskändis kan man lugnt säga att han var. Vi fick komma in i ett kontorsutrymme och sätta oss ner där och några av Arafats surmulna livvakter satt runt omkring och kedjerökte och drack kaffe. Och där satt vi och väntade kanske en halvtimme och sen plötsligt så öppnades dörren och instiger då Yassir Arafat mm. och går fram till oss och hälsar. Och glad, trevlig, spirituell. Han var ju han var ju liksom en estradör, Arafat. Han visste ju precis hur han skulle agera inför utomstående, utländska journalister. Ja, för han har ju ett budskap han behöver sälja in naturligtvis. Ja, absolut, absolut. Och det, det, att intervjua honom, det var väl den enklaste intervjun jag någonsin har gjort, för det var som att trycka på en knapp och så började han bara prata. Och han pratade och pratade och pratade. Och det mesta han sa var intressant. Eh, och han drog sig inte för att kritisera arabiska kollegor. Han var väldigt hård mot Hafiz Assad, president i, i Syrien. Kalla honom för den arabiska hunden, smutsig arab och så vidare. Och han strödde sådana här one-liners omkring mm. sig som var väldigt tacksamma att plocka upp och infoga in journalistisk text. Eh, och där blev vi sittande i ja, en och en halv timme eller sånt där. My mycket längre än vad jag trodde vi skulle få mm. med honom där mitt i natten. Klockan var någonstans mellan ett och tre på natten. Mm. Sen, skulle vi... Sen sa jag till honom så här när, när, vi, när, när intervjun var slut, så sa jag, skulle väldigt gärna vilja få att, att min fotograf är, tar en bild på, på dig och mig tillsammans. Går det bra? Ah, ja, visst, det går bra. Och han var ju ganska mycket kortare än jag. Så vi ställde upp oss. Ja, förresten, bilden finns förresten här på ja, baksidan ja. av boken. <laughs> vi ställde upp oss för kameran och så han stod där så, så jag höll om honom om axlarna mm. så här och han höll med mig om midjan. Och sen precis när fotografen stod och sa okej, okay, nu ska jag plåta så le mot kameran nu. Då kände jag hur han liksom klämde i mina i min mean, love-handle kring media. Wow. <laughs> och det där är ju ett, ett, liksom en sån subtil gest som man inte utsätts för så värst ofta och som brukar betyder att, att det var trevligt att träffa dig, Här ska vi gå vidare till nästa rum? Mm. – Jag noterar att du gör den diskussionen lite sådär finkänsligt när du ja. diskuterar de rykten som gick om Arafat, men ja, du senare. har din upplevelse. Ja, – det, det var en kul grej, det var en rolig upplevelse. Jag, jag tyckte det var ett väldigt trevligt möte med Arafat. Men som sagt, jag, jag fick ju inte intryck att han var någon stor folkledare. Mm. Det tycker jag inte. Han framstod inte som någon, någon folkledare som någon avancerad politiker, utan eh, jag skriver som sagt i boken om att han mer kände som, som en Levantinsk matthandlare mm. i det här att han ville köpslå om allting och allting var förhandlingsbart. Allting var förhandlingsbart mm. och ingenting var säkert och i och med bara ett bud så ska jag svara med ett motbud och så vidare. Det var så han ville förhålla sig till, till omvärlden. Och det där etablerades ju som hans politiska förhandlingsmetod, att han aldrig gick ut med några, några absoluta, absoluta krav eller absoluta förväntningar på någonting, utan hela tiden sa jag kan ge det här, vad kan ni ge tillbaka och så vidare. Mm. Och i slutändan så blev det ju ingenting av någonting. Han lyckades ju aldrig förhandla fram någonting. Därför utifrån. att han alltid sa nej till ja, i allt. I slutändan handlar det om att han alltid sa nej och då sa han alltid nej framför allt till Eh, Israels vägran att ta emot palestinska flyktingar. Hans krav var alltid att palestinska flyktingar från 1948 och framåt och alla deras ättlingar ja. ska eh, tillåtas flytta tillbaka till sina ursprungliga, de ursprungliga platser där de bodde före 1948. Och det är sådana stora befolkningscentra som <hör> Haifa, och Akko, och Jaffa och så vidare skulle ju förändra demografin fullständigt i Israel om det skulle genomföras. Så från Israels sida så var ju det ett absolut omöjligt krav. Precis att som oss, det är för ja. Tyskland och Polen och andra ja, länder som visst, har flyttat omkring. Ja, visst, ja, visst, ja, visst. Så, den där, det där om återvändande av flyktingar, det har ju också varit alltså en, en gigantisk stötesten för alla förhandlingar i alla tider. Och så länge det inte kan lösas, så sig ingenting. Vill jag mm. Och sen får Arafat med flera komma tillbaka till landet och starta palestinska myndigheter ja. efter Osloavtalet. Ja. Och, och då har du analyserat och gett ett antal exempel på hur du ser hur svenska biståndspengar används och hur korruptionen flödar, måste man ju säga ändå. Mm. Vad är din analys av det här? Ja, i, alltså palestinierna hade ju sedan lång tid tillbaka då, en väldigt stark ställning inom svensk politik. Mm. Som jag sa, för väldigt tidigt så kom det till PLOs kontor i Stockholm med väldigt kompetenta tjänstemän som jobbade i nära kontakt med svenska Utrikesdepartementet och etablerade sig som en, en, en bra part att förhandla med när det gällde överföring av bistånd och så vidare. Dessutom var det ju så att svenska regeringen under Olof Palme och Sten Andersson distanserade sig ju väldigt mycket från Israel till förmån för PLO. Mm. – För det händer något när det väl flyttas om, då blir det drastiskt. <kör> <kör> ja. De flesta brukar hålla Palme som en slags moralisk gestalt i utrikespolitik, men, mm. men du är väldigt kritisk till honom och Sten Anderssons Israelprofilering. Kan du berätta ja, alltså, om det Israel styrdes ju då fortfarande eh, under Palmes tid av eh, arbetarregering, mm. vars politik eh, kunde jämföras rätt mycket med Socialdemokraterna. Eh, och eh, det här var ju före Menachem tid, för han var ju, han var ju en högerpolitiker. Eh, men eh, Shimon Peres var ju en framträdande gestalt inom israelisk socialdemokrati. Och eh, han fick ju aldrig möjlighet att på allvar etablera fungerande relationer med svenska socialdemokrater eftersom de så snabbt gled över till att favorisera mm. PLO istället och palestinierna. Så det slutade ju med en, en i princip en total brytning mellan Sverige och Israel. Mm i det avseendet, vilket var väldigt, väldigt tråkigt tycker jag. Mm. För jag tror och det att... kan man ju tycka rent diplomatiskt, men du lägger också en moralisk aspekt på det här, hur Sverige profilerar sig och vilka krafter man allierat sig med. Ja, i praktiken innebar ju det här att Sverige lerade sig med alla de arabländer som hatade Israel. Det blev ju så att genom att eh, distansera sig från den israeliska regeringen och eh, lägga eh, all sin sympati hos palestinierna, det vill säga hos PLO, så kommer man ju också att liera sig med sådana här storskurkar som, som Saddam Hussein och Hafez Assad i Syrien mm. och så vidare, som ju bara, det, det finns ju inte någonting positivt att säga om de despoterna. Mm. Så Sverige hamnade i väldigt dåligt sällskap, vill jag påstå, mm. på det viset. Och hade vi haft en mer eh, pragmatiskt fungerande regering på den tiden som hade kunnat blicka lite grann in i framtiden så hade man väl kunnat förstå att de här diktaturerna, arabdiktaturerna i Mellanöstern, har en begränsad livslängd. De kan inte existera hur länge som helst, måste ersättas av någonting annat och då måste vi stötta den enda demokrati som finns i Mellanöstern. Enda, det enda land som kan tjäna som demokratiskt föredöme i regionen och det är Israel. Mm. Det är ett land som vi måste stötta. Men det skedde inte. – Och Det här låter ju logiskt också, både som politiker och som journalist, att profilera sig för, okej, okay, här finns en demokrati som är utsatt. Vi borde åtminstone göra en balanserad bevakning. Mm. Men ändå så får jag intrycket, när du diskuterar den nutida journalistiken, att den är lika polariserad, men inte, om inte mer. Mm. – Det här sitter i väggarna på alla stora nyhetsredaktioner. Det här att det är palestinierna som ska stödjas. Det är väldigt, väldigt svårt att vända den skutan, ska jag säga. Mm. Eh, du vet att, att jag skrev den här boken. Eh, det kom sig av att jag eh, ett par år tidigare hade publicerat en ganska lång artikel i eh, Timbros nättidning och den artikeln fick rubriken mm. Därför har jag bytt sida i Israel-Palestina-konflikten. Mm. Den artikeln blev det årets mest lästa text i den här nättidningen mm. uppmärksammades väldigt mycket. Fick jag klart för mig efter en mm. tid att det var väldigt många som hade läst den och tagit intryck av den. Och det som alla tyckte var så spännande och intressant, det var inte själva sakfrågan utan men, konflikten mellan Israel och Palestina, utan folk tyckte det var spännande. Det var ju var, hur jag hade då kunnat göra, ta ett nytt ställningstagande, mm. bestämma mig för att mitt gamla ställningstagande var felaktigt och istället tänkt om. Mm. Så och då var det många som lite grann missförstod det jag trodde att det var något som hade skett helt nyligen. Så var det inte, utan jag, jag bröt med mitt engagemang för palestinierna 1995, kan jag säga. Jag råkade vara på plats när eh, Yitzhak Rabin mördades. Mm, just det. Som var i eh, november, december, november, eh, tror jag det var. Eh, vilket år var det? 95. 95. Då var jag på plats och kunde skriva för Aftonbladet direkt från torget där han hade mördats. Mm. Och eh, då förstod jag hur, hur komplex den här frågan om Israel och Palestina är och hur mycket hyllningar det kom från arabiskt håll för det här mordet och hur mycket ångest och vrede det väckte bland judiska israeler. Och jag kände bara att jag orkar inte längre hålla på och dra i det här och, och försöka föreställa mig att jag... Upprätthålla en bild som... Nej, upprätthålla, upprätthålla en bild som, som inte stämmer. Och att eh, sympatisera med palestinska nationalistiska strävanden som jag mer och mer upplever är falska, byggd på falsk grund, så att säga. Mm. Mm. Jag var tvungen att ställa mig frågan, vad är det jag stöder när jag stöder palestinierna? Mm. Och det enda jag kunde komma på som svar, ja, det jag stöder är väl Israels utplåning. Och det var inte jag villig att stödja. Nej, eftersom det är det och väldigt det är det mycket de av det här, det väldigt mycket av det här ska jag säga det kommer ju, av mina tidiga upplevelser i Israel när jag bodde på kibbutz mm. 1972 till 1973. Där jag fick massvis med judiska israeliska vänner och lärde känna det israeliska samhället ganska väl. För Det var de upplevelserna som fick mig att genomskåda den svenska vänsterns alla barocka, löjliga påståenden om vad Israel var för ett slags mm. apartheidsamhälle och så vidare. Ja, – när, när vänstern var på väg att vända i den här radikalt ja, precis, här för att, jag menar det, var, det var en, blev ju en, en etablerad sanning i den svenska vänstern att Israel var ett apartheidsamhälle, vilket är fullständigt löjligt att påstå, för det, det är absolut inte. Och man ska jämföra med alla de andra länderna? Som ja, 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 alltså det, det räcker med att du åker till Israel och tillbringar några veckor i landet och åker runt och pratar med människor så förstår du att det här är absolut inget apartheidsamhälle. Det är det rakt motsatta. det här är en en, en, en smältdegel med människor från stora delar av världen som kommer hit och försöker skapa sig ett gott liv. Och Det är araber, och det är judar och det är kristna om vartannat och alla försöker så gott de kan att leva tillsammans. Och Sen har de då det här motståndet från de omkringliggande arabländerna som hetsar och hetsar och hetsar och vill driva fram nya konflikter hela tiden. Men det här är något som har slagit brett i det svenska samhället. Vi gav ut den här rapporten för två år sedan, som heter När teologi blev 68 ideologi av Johan Sundén. Och det ser man nästan på bilden här, vad vi vill säga med det, att mm. även kyrkan, vissa delar av kyrkan, har liksom valt att liera sig med den palestinska sidan. Ja, just. Vad vill du skicka med för budskap till de här olika instanserna i samhället som kanske oreflekterat har tagit ställning mer på känslan än på förnuft? Jag tona ner känslan och plockar fram förnuftet. Alltså titta på Israel och i vilket, i vilket politiskt, geopolitiskt, politiskt, ekonomiskt sammanhang Israel existerar och fundera på vilken, vilket land i Mellanöstern är det som förtjänar ett svenskt stöd? För hela regionens skull, för regionens säkerhet och för den globala situationen. Är det länder som Irak och Syrien och Libanon som vi ska stödja eller ska vi kanske stödja Israel istället. Vad har den palestinska eh, självstyrande myndigheten för förutsättningar att lyckas med någonting överhuvudtaget? Det, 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 det är det, klart att vi skulle önska att de hade det, att de kunde starta demokrati ja, och ekonomiskt välstånd. Det, det förutsätter ju en vilja och den viljan finns ju inte. Eh, om du tittar på den nuvarande presidenten i det så kallas för staten Palestina, Mahmoud Abbas, han har ju inte visat prov på någon vilja att, att, att komma till rätta med de grundläggande problemen i det palestinska samhället och lever ju som en slags vasall till, till Israel kan man säga, i det att hans säkerhetstjänst tvingas samarbeta med israeliska säkerhetstjänsten för att hålla eh, Hamas-sympatisörer eh, i schack på Västbanken. Det här är en jätteintressant in, situation. Alltså Officiellt så är ju palestinska ledningen i konflikt med Israel, samtidigt som man då har nått en överenskommelse om att dela upp Västbanken i olika administrativa delar där vissa delar då ska styras och administreras av palestinierna själva. Men så, så kommer ideligen hotfulla uttalanden från Mahmoud Abbas om, om hur illa han tycker om Israel och hur Israel plågar hans folk och så vidare. Samtidigt som hans egen säkerhetstjänst tvingas samarbeta med Israels säkerhetstjänst för att skydda sig mot Hamas-terroristerna som håller till i Gaza. Mm. Och I Gaza får hans egen rörelse inte längre finnas, som är utrivna där ur. Va? Men Gaza och Västbanken tillsammans kallas då för staten Palestina och den svenska utrikesförvaltningen. Det är en röra utan like. Mm. Och det, det går inte. Hur, hur man då från svensk perspektiv kan säga, jo, men det är klart vi ska satsa på staten Palestina och en tvåstadslösning. Mm. Den tvåstadslösningen existerar inte, den är, är bara ett, ett luftslott. Och jag tänkte när jag läste sista delen av din bok, så man har ju följt nyhetsrapporteringar och skrivit mycket själv i de här frågorna också, men det är vissa saker som man bara poppar upp och tänker, va, är det möjligt? Jag läste till exempel då siffran. 1,5 miljarder kronor har Sverige gett i bistånd till Palestinska myndigheten mellan 2015 och 2019. Mm. Vad mycket bra saker har man gjort med de pengarna? Ja, väldigt mycket har ju gått till det man kallar för demokratiutveckling. Ja, och det vet, låter ju jättebra. Du vet ju hur den demokratin har utvecklats. Ja, han sitter ju fortfarande på samma mandat, Mahmoud Abbas, som han valdes för, hur många år sedan är det? De har ju inga demokratiska val. Nej, nej. Och så korruptionen överhuvudtaget i det samhället. Mm. Redan 1997 jag, så gav Sida vi gav uppdrag till en kille som inte lever längre. Sune Persson hette han väl? Sune Persson, professor och väldigt kunnig på Mellanöstern. Och han fick i uppdrag av Sida att göra en bedömning av hur svensk bistånd skulle påverka den palestinska myndigheten som då hade börjat verka efter Osloavtalet. Och hans rekommendationer var ju stenhårda. Han sa att inget svenskt bistånd bör utgå till, till Palestina. Mm. Eh, så som vi resonerar med andra länder som missbrukar gör det, ba, gör det bara korruption, eh, kommer inte att fungera, etcetera. Et så han avrådde bestämt mm. från svenskt bistånd till Palestina. Eh, Sida svarade då med att hemligstämpla den rapporten och fortsätter sedan att betala ut bistånd som mm. bara växte och växte i ja. volym. Och man kan ju undra vad det skickar för signaler dels till svenska folket som är skattebetalare och dels till det palestinska folket som skulle behöva det här biståndet men inte kommer i åtnjutande av det. Mm. Men det finns ju så många personliga kopplingar i det här också. Um, 2014 var det väl, tror jag, som Sverige erkände staten Palestina. Ja, det var ju det första man gjorde med regeringen. Då ja, Sverige var väldigt snabb med att erkänna det man kallar för staten Pal Palestina. 2015, året på alltså, då kom Mahmoud Abbas till Sverige på besök och då överräckte han en medalj till försvarsminister Peter Hultqvist som tack och belöning för Peter Hultqvists fantastiska arbete för den palestinska saken. Exakt vad Peter Hultqvist hade gjort det vet inte jag, men, men han fick den här medaljen och jag tyckte det här luktade väldigt illa, så det måste jag säga, det här luktade i bestickning lång väg. Alltså 2014 känner Sverige Palestina, året därpå kommer Abbas hit och ger Peter Hultqvist en medalj. Det ser inte bra ut internationellt, men det var ingen som tyckte att det gjorde någonting. Det var väl trevligt att han fick en medalj. Mm. Det var en annan sak jag studsade på också, som jag också kommer ihåg från nyheterna, men har ni glömma bort under tiden, nämligen när palestinska attentatsmän angrep den judiska synagogan i Göteborg. Mm -hmm. Och ja, du kan ju berätta om hur, hur han kom undan. Ja, den här attentatsmannen eh, kom ju undan på så vis att Meningen var väl att han skulle bestraffas i Sverige och sen utvisas till Gaza. – Ja, för han, han hade inte flyktingskäl att vara ja, i Sverige. – han hade inte flyktingskäl. Och han hade redan bränt de möjligheterna genom att uppträda med väldigt dålig vandel mm. i Sverige. Kör, köra bil, köra och så vidare. Nej, han skulle då först sitta i finkande och sen skulle han utvisas till Gaza. Men för att kunna komma till Gaza så måste han passera Israel, eftersom det inte fanns en direkt direktförbindelse mellan Sverige och Gaza, så måste han då flygas till Tel Aviv och sedan fraktas med bil till Gaza och över gränsen in mm. där. Ja. Och, och det då... hade han ju gjort om han inte hade begått det här attentatet. Ja, ja, men nu... Han blivit ja men, men nu bedömde då svenska juridiska myndigheter att det här var alltför riskfyllt. Han riskerade att drabbas av repressalier från israeliska myndigheter under den här bilturen genom Israel, så därför så kunde man inte utvisa honom av humanitära skäl. Mm. Och det får man ändå känns, säga känns lite moraliskt frånstötande. Ja, att men... För att klara det och få asyl i Sverige, då ja. kan du alltså begå attentat mot judar. Ja, absolut. Gör, gör ett attentat riktat mot judar och eh, sen så vet du att du kommer inte kunna bli utvisad därför att svenska myndigheter kommer att bedöma att, det, att man blir då eh, utsatt för risker genom utvisningen. så alltså, mm. då får man stanna i Sverige. Det är ett härligt system. Men nu står vi ju i en ny politisk situation i Sverige. Vi har en ny utrikesminister, vi har en ny regering. Eh, vad ser du framför dig i kikaren? Finns det någon möjlighet att Sveriges utrikespolitik för relation till Israel kommer att förändras i någon utsträckning? Om vi får spekulera lite. Ja, den borde göra det. Den borde verkligen göra det. Därför att jag tror ju inte att eh, den här nya regeringen med automatik kommer att stödja eh, den palestinska ledningen. Det tror jag inte, inte på samma sätt och inte med det bistånd som har utgått eh, sedan lång tid tillbaka heller. Så det, det tror jag. Eh, Göran Persson var väl den sista statsministern som hade uttalade sympatier för Israel. Mm. För han såg att det fanns en moralisk skyldighet att göra det. – Ja, på något vis. precis. Han lät producera den här boken om detta må ni berätta, som handlar om judarnas historia i Europa och så vidare. Och, och, eh, han, hade, han hade en uttalad sympati för, för Israel, den saken är klar. Sen dess blev det bara sämre. Eh, och, eh, idag, jag hoppas ju att Sverige kan förbättra sin, sina diplomatiska förbindelser med med Israel sannerligen, för de diplomatiska förbindelserna har ju varit väldigt livaktiga tidigare. Om vi backar tillbaka mm. till, till eh, tiden för intifadan och så vidare så var ju Sten Andersson då eh, utrikesminister väldigt aktiv med att jobba med, med att försöka lappa ihop en relation mellan Israel och, och araberna, mm. utan att lyckas mm. förstås, men ändå. Eh, så det finns ju en tradition av svenskt engagemang. Mm. Och det tycker jag man skulle kunna utgå ifrån och börja bygga någonting nytt. Ja, den basen. Och den stora konkreta frågan som ju lyftes faktiskt på första presskonferensen med, med det nya styret. Det var någon som ropade från bakgrunden. Ska ni flytta Sveriges ambassad till Israel? <laughs> det var väl lite felformulerat. I Jerusalem, ja. ja, just det. ja det, där, det där blev ju en stor fråga när Donald Trump bestämde sig för att flytta den amerikanska ambassaden från mm. Tel Aviv till Jerusalem. Därför att det har ju ända då sedan 1967, så har man ju uppfattat det som att, de, att flytta en ambassad från dåvarande huvudstaden Tel Aviv till den nya huvudstaden Jerusalem. Det skulle betraktas som en politisk handling. Det skulle, det skulle uppfattas som att man stöder Israels ockupation av Västbanken, inklusive Jerusalem. Så Det land som flyttar ambassaden dit deklarerar därmed att vi stöder Israels ockupationspolitik. Donald Trump drog sig inte för det. Och det finns några andra länder i världen, Venezuela eller jag kommer inte vilka. Ja, men det är flera demokratiska länder också som har flyttat sina ambassader, så det är ju en tendens i den riktningen. För att man vill låta Israel, precis som alla andra länder, avgöra vilket som är landets huvudstad. Men det är inte än så länge, vad jag vet, merparten av ambassaden, utan de hänger kvar i Tel Aviv fortfarande. Och eh, det ser jag rätt mycket som en symbolaktion. Om Sverige skulle flytta eller inte flytta sin ambassad, det tycker jag personligen är ganska oviktigt och ointressant. Det är inte, det är inte på det viset vi ska visa att vi stöder Israel, utan det finns andra, andra, mer effektiva metoder att stödja Israel, tycker jag. Och avslutningsvis då, jag noterar ju när du själv har gjort intervjuer i boken att du drar dig lite grann för att ställa den där frågan. Ska man vara optimist? Ska man vara pessimist? Men jag kan ju undra mig att ställa den till dig. Ja. Finns Nej, alltså, det någon möjlighet att vara optimist när det gäller Mellanöstern och Israel? Jag tycker det där med optimist och pessimist, det är ju rätt mycket fråga om känslor. Och då är man ute på ett gungfly när man börjar lägga in känslor och resonemang i det här. Det är många som har gjort det misstaget. För tidigare. Jag drar mig för att göra det. Jag kan ju säga så här, vi ser idag hur ett antal arabländer förbättrar sina relationer med Israel. Ja, det är en intressant utveckling. Ja, det är det. är Vi ser alltså hur konflikterna i Mellanöstern lite grann ändrar karaktär. Israel är inte längre den stora huvudfienden utan nu förstärks i stället konflikten mellan Shia-muslimer och sunnimuslimer. Iran å ena sidan och framförallt Saudiarabien å den andra sidan. och Saudiarabien med alla sina allierade eh, sunnimuslimska länder och, och Iran med sina allierade rebellgrupper här och var i regionen. Det där är ju inte bra heller naturligtvis, att vi har den typen av konflikt som bubblar, men det, det enda positiva där det är väl att det tar bort fokus lite grann från Israel. Israel är inte längre den stora huvudskurken. Nej, och de andra länderna och folket kanske inser att Israel kommer inte att försvinna som vi trodde nej, på 40-talet, kommer inte att försvinna Och dessutom så är det ju så att hela tiden så knyts det individuella kontakter mellan israeler och palestinier, alltså mellan juder och araber. Därför att araberna väldigt, palestinska araberna är väldigt beroende av att kunna jobba i Israel. Mm. Mm. En av de största tragedierna med Hamas-styret i Gaza är ju att de har omöjliggjort för Gazaborna att jobba i Israel, vilket de gjorde tidigare. Där de tjänar tre, eller fyra eller fem gånger mer än vad de skulle göra i Gaza, om de ens får ett jobb i Gaza. Så att kunna ha daglönarbetare kommande från Gaza, jobba i södra Israel och sedan kunna åka hem på kvällen är en utomordentligt bra lösning, i alla fall kortsiktigt, för att bygga upp deras ekonomi. Om man inte hade lagt så stora resurser ja. på att bygga tunnlar för att man vill döda Ja, dem. Men nu har vi istället en situation där Israel har tvingats bygga en enorm mur runt hela Gaza. En mur som till och med går 30 meter ner i marken för att förhindra att man bygger tunnlar där terrorister kan krypa igenom och skjuta ihjäl israeler. Så eh, tyvärr så har vi en väldigt låst situation när det gäller just Gaza. Mm. Men lika fullt så odlas ju kontakter hela tiden på, på, på personlig nivå, individuell nivå mellan araber och judar. Och det kan vem som helst konstatera som åker. När jag bodde på hotell i Tel Aviv till exempel senast, den första jag träffade i receptionen, en ung flicka som jag pratade med, och efter ett tag blev nyfiken på hennes, var hon kom ifrån, för hon hade en namnskylt med ett för mig arabisk klingande namn. Så jag sa, ursäkta, jag måste fråga dig, vad, vad, vad har du för liksom, etnisk bakgrund? Ja, jag är arab, Ja, vad kommer du med? Jag kommer från Nasaret. Mm. Eh, Nasaret finns en stor arabisk befolkning. Okej, okay, så jag, men du jobbar här i Tel Aviv. Ja, visst har du judiska vänner? <laughs> Klart jag har judiska vänner. Så jag, jag, jag bor här, jag jobbar här. Mm. Och det är inte problematiskt? Nej, inte ett dugg. Så. Mm. Och sånt där det gör mig glad. Det gör mig glad när jag träffar sådana individer som uttrycker det på ett sådant självklart sätt att jag är arab, jag bor här, och har hur mycket kompisar som helst, inga problem. Så jag uppfattar dig då som att den, en naiv känslobaserad optimism är inte det vi ska bygga det här på utan mer någon slags realism ja, av verkligheten att förhålla sig till. Jag tror att eh, eh, så länge inte ett stort förödande krig bryter ut igen så tror jag att tiden arbetar för en försoning mellan palestinier och israeler. Det tror jag faktiskt, därför att den palestinska ledningen är så genomkorrumperad, så urusel och har ingenting att erbjuda sina undersåtar. Och de har allt att, palestinierna har allt att vinna på att skapa fungerande relationer med staten i Israel och med individuella israeler. Så jag hoppas att det är det som kan Framtiden kan ge. Mm. Och vi hoppas att Sverige vill stå med i den utvecklingen Ja, också. precis. Och sluta agera så barnsligt som vi har gjort under mm. så många år. Mm. Jag tackar dig så mycket, Bengt, för tack att du har varit med i det här samtalet. Mm. Och eh, tack till dig som har tittat också. Kanske har du blivit upprörd, men jag hoppas att du också har blivit informerad och kan vara med i den här förhoppningen om en realistisk lösning på den här situationen i Mellanöstern. Tack för att du har tittat. Yeah.